Nu kan du utbilda dig online och få kunskap om sambandet mellan kultur och hälsa. Gå vår digitala utbildning Kultur, byggstenar till hälsa. Du kan göra det när och var du vill, på dator eller surfplatta. Utbildningen är till för dig som arbetar inom vård och omsorg och även för brukare och patienter, men också kulturarbetare som vill samarbeta med vården. Dra nytta av utbildningen som bygger på forskning. Den är skapad i samverkan med kulturhälsoforskaren Eva Bojner-Horvich och bygger på angelägna kunskaper från kulturhälsoboxen. Utbildningen ger dig förslag på kulturaktiviteter inom dans, musik, film, bild, teater och litteratur. Genom utbildningen får du även verktyg för att förbättra och behålla ditt eget välmående. Under en dryg timme får du ta del av utbildningen och du som användare bestämmer själv takten och klickar dig fram på egen hand. Efter avslutad utbildning får du ett diplom. Välkommen till Kultur, byggstenar till hälsa, en digital kulturhälsoutbildning. Kontakta oss gärna för mer information.